Vet du vad det här är? Alltså detta är så coolt tycker jag. För det här är ögon på en fluga. Det heter facettögon. Kolla. Nu är det en sån gratis bild. Det är därför det är så text. Men om du skiter i texten. Det står azote. Strunta i den. Låtsas att det inte finns. Så är detta alltså ögonen på en fluga. Coolt va? Och anledningen till att det är så himla coolt, det är att jag har förstorat den här bilden flera gånger om. Faktiskt jättemånga gånger. Kolla här. Jag ska ta lite tjockare penna. Jag har förstorat den här 500 gånger. Och vetenskapsmän och ja, jag också ibland och andra människor vill oftast veta hur mycket har du förstorat bilden? Det kanske man behöver veta. Och då har man bestämt sig för att det är så här man skriver. Så nu skriver jag det igen att bilden är förstorad 500 gånger. Och nu ska jag förklara vad det här betyder. För det här är bilden. Och det här är verkligheten. Är du med mig? Det betyder här att om verkligheten är 1 centimeter. Så är bilden 500 centimeter. Eller så kanske verkligheten är 1 meter. Då är bilden 500 meter. Nu är den ju inte det. Här är den ju inte det. Men för att förklara. För det står ju inte här om det ska vara millimeter eller centimeter eller meter eller vad det är. Och det spelar ingen roll. Det väljer du själv. Så om verkligheten är 1. Så är bilden 500 gånger större. Japs, här har du en fluga. Alltså titta helt ärligt. Hade du velat gosa med den flugan? I alla fall så är den här bilden uppförstorad. Den är förstorad flera gånger om. Den kanske är uppförstorad 20 gånger. Så om igen så talar det här om verkligheten. Så om 1 centimeter i verkligheten förstoras 20 gånger på bilden. Så är det detta du har framför dig. Är du med? Så den här siffran, det är bilden. Hur många gånger större bilden är än verkligheten. Och här i detta fallet till exempel så är bilden 20 gånger större än verkligheten. Nu är det lite synd att det står Furulund här på den här kartan. För det hade jag annars tänkt nämligen att fråga. Vad tror du det här är en karta över? Det hade varit min fråga. Men nu står det Furulund. Så då ska jag visa lite här till exempel i kullen. Och då ska jag visa var skolan är. Då ska vi se här i kyrkan. Vänta lite här nu. Åh, nu blir jag helt förvirrad. Jo, men här är kyrkan. Här är skolan. Detta är skolan. Vet ni vad? Jag ringar in det. Detta är skolan. Oj, nej. Det var alldeles för tjock penna. Den vill vi inte ha. Kan man inte backa? Nej, då får jag sudda. Jag suddar och så tar jag faktiskt en inte så tjock penna. Och så ringer jag in. Det här är skolan. Okej? Okay? Och då bor ju Emma här. Det blir det va? Jo, det blir det. Där bor Emma. Maja.
Ja, okej. Okay. Så nu får du fundera lite på var du bor. Men det här är ju bara en bild av Furulund. Är du med? Det är bara en bild av Furulund. Och då är det så här att man har, här har man ju förminskat. Kommer du ihåg flugan så fick man förstora. Men den här bilden har man förminskat. Så här kanske, nu har jag ingen skala på denna så jag hittar på. Då kanske 1 centimeter, ser du den blåa? Ja, jag gör det flera gånger. 1 centimeter på bilden är kanske 1000 centimeter på riktigt. Undrar om det kan vara det. Det är nog inte rimligt. Det är nog större. Men skit i vilket. Det är principen som vi är ute efter. Så här, min vän, är det bilden och verkligheten. Precis som den förra. Men den här gången är ju bilden förminskad. På förra bilden var den förstorad. Jag säger igen. Säger jag. 1 centimeter på bilden är 1000 centimeter i verkligheten. Men jag vill säga att det är inte den riktiga skalan. Jag vet inte riktigt vad den är. Och jag, nu förstorade jag bilden och hej och så. Så att jag vet faktiskt inte riktigt vad skalan är på denna. Och här har du Sverige. Oj, jag tror den är lite sned. Wow. Så, är den rak nu? Här i alla fall Sverige. Men du vet ju att Sverige är mycket längre än så här. Härifrån Lund till Stockholm. Tar det 6 timmar att köra bil. Och du såg och drar med mitt finger. Tar ju bara någon sekund. Så vad man har gjort med Sverigekartan. Det är ju att man har förminskat bilden av Sverige. Jättemycket. Och jag vet faktiskt helt ärligt inte hur mycket. Jag vet inte vad skalan är. Men 1 centimeter på den här kartan. På bilden. Är kanske i verkligheten. Jag vet inte. Men är det 100 000 kanske? Och jag är inte så bra på att uppskatta. Så om vi låtsas att det är så då. Det kanske är fel. Så är bilden. 1 centimeter på bilden. Är 100 000 centimeter på riktigt. Och det här, mina vänner. Det är skala. Skala. Sen ser jag här, de har varit lite snälla mot oss. Titta där. Ser du vad det står där? Den sträckan, det svarta strecket, är i verkligheten 100 kilometer. Eller 10 mil. Och det stämmer ju rätt så bra. För mellan södra Skåne och norra Skåne så är det ungefär 10 mil. Och det är ungefär så långt som det strecket är. Så här har de hjälpt oss lite och det gör man ofta på kartor. Man visar en sträcka och säger hur långt det är på riktigt. Mina vänner, detta var mitt lilla försök att förklara vad skala är. Det är matte ju. Och detta var också mitt försök att berätta att första siffran talar om bilden och andra siffran talar om hur det är i verkligheten. Och detta ska vi jobba med nu.